Man kan naturligtvis argumentera att vi har inget alternativ hur som helst. När naturresurser tryter så kommer naturen att tvinga på oss omställning, vare sig vi vill eller inte. Så varför då inte göra det bästa av situationen? Att se det här som en möjlighet och att, så att säga, proaktivt inleda omställningen idag när vi fortfarande har ett stort handlingsrum. När vi fortfarande har stora energiresurser som vi kan satsa på att bygga upp ett fungerande järnvägsnät till exempel. Snarare än att vänta imorgon när vi står med byxorna nere och har ett betydligt mindre utrymme till förändring, mindre utrymme till investeringar i framtidens lågenergisamhälle. Va? Så att det är, men på det sociala planet kan man ju då, och visar ju också omställningens förebilder, hur omställning kan vara en väg till ett socialt mer levande samhälle med högre livskvalitet. Ett annat exempel som jag tar upp i boken är ju från Detroit i Nordamerika, som är en stad som är känd som motorstaden och som kanske mer än någon annan amerikansk storstad är en symbol för industrisamhället. Men som nu håller på att bli en symbol för någonting helt annat. Det är också den stad i västvärlden som är mest uppodlad. Eftersom man har stora problem med fattigdom, utflyttning, ödetomter över hela stan. Men som samtidigt då skapar ett utrymme för att tänka i andra banor. Då. Få fram livsmedel, för att vi har det här är en stad med kraftigt ökad fattigdom på senare år, så har uppodlingen av staden blivit ett väldigt viktig del. Va? Att man satsar på stadsodlingar som ger man producerar stora mängder grönsaker, jordbruksprodukter i Detroit. Och det här har ju då, det handlar om överlevnad och fattigdomsbekämpning, men det handlar om så mycket mer. Alltså det är också någonting som man vittnar om då har bidragit till en ökad livskvalitet, en förbättrad, alltså trevligare grannskap i de här områdena som är uppodlade, att det är någonting som sammansvetsar invånarna. Jag var ju runt och pratade med mycket folk när jag var där, och det var ju en bild som kom fram överlag, alltså att det här var någonting som oerhört positiv kraft i ett samhälle som annars, eller en stad som annars liksom mest tyngs av problem idag, va? Med hög arbetslöshet och kriminalitet och sådant. Och vad man också sa var att områden som var uppodlade och distrikt i stan där man har stadsodlingar, så har kriminaliteten sjunkit jämfört med andra distrikt där man inte har satsat på odling. Så att man kan till och med se en sån påverkan, alltså att det till och med dämpar kriminaliteten. Och odlingarna är någonting som man tar hand om gemensamt, så att det är områden som där man kan ha stora problem med vandalisering och bilstölder och skottlossning och så får de här odlingarna ändå stå i fred, va? Vilket också visar på någonting i kraften i detta.